tycker om dig kan ej låta bli. Jag håller av dig, hyser sympati. Du är det bästa som har hänt mig, säg. Ska vi ta nästa taxi hem till mig? Säg, får jag lov med lilla uppenbarelsen? Nej, tack. Lilla uppenbarelsen har redan sällskap hem. Lux liksom förstår mig, fattar melodin. Lux har något som får mig ung och skön och fin.